Hallå! Hallå! Är det fröken Björnfot? Ja. Alltså bara namnet fick både mig och Kirsti här att gå i tak. Vilket namn! Tycker ni? Ja, älskar det! Faktiskt, på riktigt. Jag som älskar djur älskar ju det, Björn. Och... Ja. Vilken låt tänkte du sjunga för oss, Matilda? Bad Romance. Bad Romance. Gaga. Så vi får se. Kör igång. I want your drama, the touch of your hand. I want your leather-studded kiss in the sand. I want your love. Love, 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 I want your love. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and all your love is revenge. You and me could write a bad romance. I want your love, I don't wanna be friends. I want your love, I don't wanna be friends. I don't wanna be friends. I don't wanna be friends. Want your bad romance. Want your bad romance. Mitt hjärta finner du inte riktigt. Okej. Okay. Det kräver lite mer. Ja, mitt jag har i alla fall. Det måste jag säga. Du får den här av mig. Sån. Du får ett ja av mig också. Bra, då är det två stycken ja. Nu behöver ett till. Men för mig, jag kan inte. Nej, det är nej för mig. Ja, Matilda, jag har faktiskt väldigt svårt att se hur det här ska funka om jag ska vara väldigt ärlig med dig. Okej. Det måste ändå finnas någonting som gör att man känner att det finns potential. Ja, såklart. Så jag säger ja på personlighetskontot. Aha, okej. Okay. Men nej, men det är aha, men gud, det är blir guldbiljett. Aha. Här i laseriet. Hallå. Wow. Ingen kramar. Ja, men det är inte kramar. Du är en karaktär. Vi kramar sen. Grattis. Vi kramar sen. Vi får krama sen. Ut och riv gubbarna. Hej då. Hej då. Tack, stoppa.